Vi ska göra gravad lax. Och det finns ju ingenting mer svenskt än gravad lax. Faktiskt, på engelska så heter det gravad lax. Så det är enkelt. Jag gör alltid gravad lax till påsk. Och idag tänkte jag göra en gravad lax med rosépeppar. Som gör den lite fruktigare och massor av smak. Och gravad lax finns ju massvis med olika recept. Men jag brukar bara köra socker, salt och lite lime på dill och rosépeppar. Så man kör över fisken, saltet och sockret. Ungefär lika mängder. Här är det ingen mening att köra någon sån här gourmetfin salt. Utan jag brukar köpa vanligt ojoddat salt. Och ganska rikligt med rosépeppar. Den här är ju inte stark som svartpeppar, så det blir bara mycket smak av den. Och sen dill. Man behöver inte hacka den för fint, utan ganska grovt sådär. En del brukar jag ha vodka på gravad lax, men jag tycker det funkar lika bra med lite limejuice faktiskt, för att få igång det hela. Det funkar med citronjuice också såklart. Så. Och sen så kör man plastfilm på det där, rakt in i kylskåpet i ett dygn. Tänk bara på att vända den en eller två gånger under det här dygnet. Så får du liksom en färdiggravad lax. Så, nu har gravade laxen fått grava klart. Då ska jag skiva upp några skivor av den gravade laxen. Och till det ska jag servera en gurksallad. Som är så här jättesnabb att göra och jättegott till lax. Så väldigt tunna skivor gurka. Och sen för att inte krångla till det för mycket så använder jag ungefär samma ingredienser som jag hade till laxen. Så dill, rosépeppar och limejuice. Och sen ska jag ha olivolja i också. Salt, lite socker. Här kan man göra i, om man gillar starkt, kan man göra i chili eller jalapeno här också. Jättegott i gurka. Dill och chili är gott. Rosépepparen och dillen här som jag gravat den i, den skrapar jag bort. Och jag tycker det är gott med lite så här tjockare skivor med gravad lax, men en del gillar ju jättetunna skivor. När den är hemmagjord så här så blir den inte så där jättesalt som den färdigköpta gravlaxen. Så den går att göra lite tjockare skivor så här, men man får välja hur man vill. Servera gurksalladen till där. Och vill man ha lite kokt färsk potatis, då går ju det bra här igen. Världens enklaste påskrecept, eller hur? Rosépeppar gravad lax.